Oj, oj. Uppe på Höga kusten. Min mamma, hon var väldigt aktiv. Vi skulle ut och plocka blåbär och hallon och allt vad det var mest hela tiden. Men även så varje sommar så skulle vi klättra upp på Vårdkasberget. Vi kom aldrig undan. Varje sommar skulle vi högst upp på berget. Det där har satt sina spår. Jag har till och med skrivit en låt om det.